Rakka K, här står med vinnande laget från den här lilla onödiga BCG Nordic-kvalet som, ja, SK vann i alla fall och får en betald resa dit. Alla taggade och glada, eller? Ja, yeah. Oh, vi är jätteglada. Ja, men ganska glada ändå. Men jävlar, det går nu har det ju hänt massa saker här på sistone. Jag menar, ni var på ESVC och där var ni med Gux. Sen så helt plötsligt försvann han. Vad hände egentligen? Fråga dig, Robban. Vad hände? Berätta hur du uppfattar situationen. Nej, det vill jag inte göra. Men jag kan säga så här, jag tycker det var jävligt... fan, ska jag använda för ord för att det ska låta bra? Jag vet inte, men... det var dåligt av honom att dra dagen innan turneringen. Vi hade prackat fram till den dagen innan vi skulle åka. Hade han dragit efter, jag hade inte brytt mig. Men han drog dagen innan. Och det är väl det som var lite jobbigt för oss. För du sen med våra chanser till att vinna ganska bra. Och men, vi har ändå spelat med honom i 6 månader. Och det var inte så att vi bara är luft så att han var bra. Liksom. Så, men sen fick han ju ett bra erbjudande och så. Men jag tycker fortfarande det är dåligt av att han drog dagen innan. Alltså, hade du liksom någon aning om det? Eller visste du att han inte var under kontrakt till exempel? Känner ni till allt det här? Liksom? Att han inte var under kontrakt och att han kunde dra när som helst? Eller var det ett chock för allihopa? Vi visste att han inte var under kontrakt. Men... alltså den diskussionen har ju varit uppe ett par gånger, men vi har ju alltid förutsatt att han har tänkt skriva på kontrakt om han vill ha ut sina pengar, vilket han ville. Det sa han ju till oss också. Mm. Så att, men vi, alltså jag skulle inte påstå att vi trodde att han skulle dra bara för att han inte hade kontrakt. Vi såg det väl mer som en tidsfråga, tror jag. Men hur är din personliga åsikt om Gux nu då? Har den gått ner i botten? Var han riktigt arg kanske? Ja... alltså det är som Robban säger, det är dålig stil. Jag respekterar inte sån stil. Nej. Så är det bara. Face? Jag vet inte vad jag ska säga som inte är sagt. Alltså professionellt så är det ju dålig stil att dra innan, en dag innan turnering. Men jag kommer ju vara fortfarande kompis med han. Jag var ju bra kompis med han innan. Jag har spelat med han länge innan. Men, också. Visste du om det då? Om ni är ju så bra kompisar. Jag menar, alltså, jag drar ändå dagen innan ni ska köra liksom harbalet. Alltså att han skulle dra, ja. Så det visste jag inte. Nej. Men jag, som sagt, vi visste ju alla att han inte var under kontrakt. Men jag kan säga så här, jag trodde aldrig att han skulle dra till Fnatic tillbaka. Jag trodde aldrig han skulle gå tillbaka till laget efter allt han har sagt om dem. Nej. Det är lite... det är lite han har varit mutad väl? Nej, men det är jävligt mycket dubbel moral alltså. Det är jävligt mycket dubbel. Okej, okay, det är klart, alla kan köpas för pengar liksom. Sen om man verkligen ville gå tillbaka dit, då tycker jag det är jävligt konstigt för... Uppfattar det som att han blev mutad och inte åka mer? Ja, det är helt klart, det är ju så. Ja, men... så är det. Ja, jo, jag han fick också pengar det för att han inte fick åka. Han fick 3000 euro. Han fick 3000 euro. Så nu har de alltså en femte som spelar här i alla fall. Vad tror ni om Modis nu? Vi snackade innan, och så fall ni vann här så får han nog hänga med till Los Angeles. Hur ser det ut just nu? Funderar du på det? Alltså, han står ju ändå här. Liksom. Ja, men grejen är den. Man får ju se alla lite matchtid också. Ja. Vi har haft jävligt lite matchtid. Och det är som jag sa tidigare så vill vi ju... vi vill ju inte ha misstag av att ta in någon direkt heller, så vi kommer köra en längre try-period med Moddy än vad vi har gjort förut. Så att vi verkligen känner oss säkra, och jag tror vi önskar att vi hade ännu mer matchtid mot riktigt bra lag, för vi har inte spelat mot så många bra lag så långt. Du twittrade om att det var kanske andra spelare också, inte bara Moddy. Det var mer än en i alla fall, som ni kanske skulle testa. Kan det vara någon mer då? Eller? Var du för bakgrund till det? Ja, alltså det är hans egen Twitter, vet du. Det är ju, vi har ju haft många spelare i åtanke, och sen om vi kommer testa, det får vi se. Ja. Just men, nu känns det kanske bra. Just nu känns det bra. Nu kommer vi ju till LA, så det känns jävligt bra. Det är det som var målet. Vinna VCG? Någon som är sugen på det? Ja. Jag har aldrig varit på VCG. Jag har med. Sen ska vi nice komma dit. Ja, men har du vunnit VCG? Nej, men jag kommer två gånger. Två gånger. Fan, och ESVC, var det inte samma situation där också? Två en gång, men jag, eller jo. Nästan när jag bara floppar på ESVC. Ja. Du är riktigt taggad där, eller? VCG kommer bli kul. Kommer bli. Ska vi fråga Moddy hur det känns? Jag tycker det. Känner du pressen av just det som Valle säger, att vi har en lång try-period, vi har andra i åtanke. Är det varje runda liksom? Skjuter jag inte 3 headshot nu så det kanske jag åker? Nej, så riktigt är det inte. Men det är klart det är press. Man vill ju prestera för att vara kvar. Det är väl, man har ju spelat för att komma hit sen man börjar spela. Så man vill ju stanna här. Gör pressen dig mer motiverad eller skrämmer det dig? Det är mycket mer motiverad för att spela och längre tid och packa med laget. Kommer du skriva under kontraktet?
Får väl se om de vill ge. Får väl se om de ger mig ett kontrakt för oss. Får vi väl se det. Ja, men om du får det, då skriver du under det. Nej, jag tänker ju inte vänta 6 med 100 och sen dra i alla fall. Om man jämför med Mym, där du ändå hade en jäkligt fri roll. Jampi lät ju egentligen göra vad som helst och sen hade du Pita i andra ändan som bara skrek och var galen. Ja. Känner du dig hindrad? Får du göra det du vill? Ja, det får jag väl. De har väl... Tänker inte säga mycket om våra taktiker, men... Ja, de låter mig göra på ett ungefär vad jag vill. I princip. Ja, jag har en ganska fri roll i alla fall. Känner du att du gör en get right sväng nu? Att du har het i några år, kommer in i ett bra lag, sen Mym kickar ut dig mer eller mindre, sen lite svacka och sen in i ett nytt bra lag och det kanske här det ska stämma? Ja, det får vi väl hoppas, tror jag. Det är väl det finns ett nya vänner att säga. Det är ett hårt liv som Counter-Strike spelar i alla fall. Nej, det är väl inte. Nöt av glad. Ja, det är typ det jag säger, så reser runt. Los Angeles, alla är glada. Ja, jag har varit där. Dallas var det första gången jag var i USA. Så. Men du släpper allt och satsar full hjärta på SK just nu? Jag släpper inte allting. Det har vi skjutit med liv utan CS. Nej, men det är klart att jag kommer att kämpa för att komma med i detta laget. Det är dessa laget jag vill spela med. Så. Ja, vi tar väl och tackar med att fråga Crystal. Vad tycker han? Vad ska vi göra ikväll? Kör vi! Modde är fan grym alltså. Här. Handen. Bra spel till Shark Gaming. Ja, tack för det. Grymt, alltså. Ja, tack. Tjena, budak. Kör vi! Kör vi!